Jag förklarar kommunfullmäktiges sammanträde öppnat och hälsar ledamöterna välkomna till sammanträdet. Konstaterar att sammanträdet är lagligen sammankallat. Konstateras. Följer namnupprop. Andersén Wilhelmskun, Asp Karin, Boström Kai, Dahlin Christian, Eklö Gudrun, Eriksson Roger, Finnepär Erik, Forsén Lars, Granstorp John, Julfors Torvald, Häggblom Karola, Hell Tarja, Höglund Bo Sanfrid, Kas Gustav, Kjellman Nulla, Kjellman Leif, Lasfors Leif är borta, Lelqvist Ole, Lindfors Ralf, Nylund Rebecka, hon är också borta, Nyman Christian är också borta, Olin Tommy, Paavola Maire är borta, Petil Bo, Petil Bo är närvarande, Sandberg Henrik, Smeds Maria, hon är inte här, Snellman Sixten, Stenman Jarl, Stordal Maj-Britt, hon är borta, Sundqvist Björn, Topele Aulis, Wikbrittinger, Sitrallan, Östman Peter är också borta, Östern Maj. Och så går vi till ersättarna och då har vi för det här från SFP så är Sandbacka Rita. Bergqvist Sture. Och så har vi Ulrika Storbacka. Det var all för SFP. Sen har vi för Kristdemokraterna så istället för så är då det här Gunilla Nybäck och Joakim Borgmästars. Och för Socialdemokraterna så är Sten Andersén och Ritva Björklund. Har vi allihopa här nu? Alla har blivit uppropade. Det är sällan som fullmäktige är så där ersättar starkt. Det är sällan som det har varit på det viset, men någon gång är det så där. Då konstaterar jag att fullmäktige med hänsyn till det närvarande är beslut för. Val av två protokollsjusterare. Så är det är Tommy Olin. Och så är det här Skudo Maire Paavola har varit. Men då kan vi sätta. Är det Petil Bo då? Ja. Petil Bo. Tommy Olin och Petil Bo. Så. Väljes eller Bo Petil i den ordning så ska man säga. Svenska. Följande ärende. Paragraf 13. Revidering av ALOPS-avtal för företag. Diskussion. Finne. Fullmäktige. Det är en sak som har fört ganska ingående långa förhandlingar med Jakobstads och deras reningsverks av Heda. Och då från första 04 så fick vi då ett nytt avtal som avviker ganska väsentligt från tidigare avtal. Tidigare så var ju enbart kubikmängderna som vi skickade till reningsverket som var grund för avgiftsberäkningen. Men nu med det här nya avtalet som ni också har fått tillskicka så framkommer det också att det blir mycket avgörande i den här kvaliteten på avloppsvattnet. Och det här har då föranlett oss. Vi är ju egentligen i sådant läge, pedagörer, att vi är tvungna att betala det avloppsvattnet som vi skickar dit. Och sen är det en fråga om hur man fördelar den kostnad som förorsakas. Och nu har ju visat sig att vi har då inom vårt verksamhetsområde några företag
som det där verkligen är stora belastare av på det här avloppsvattensidan. Och där har vi då, som nu vi tar ställning till idag, ska gjort ett avtal med dessa företag om hur och vilka avgifter som ska tas på det här avloppsvattnet. Vi har som ett utgångsläge på avloppsvattnets kvalitet så finns det något som kallas för BOD-värden. Och vi får då, som normalt hushållsavfallsvatten, så ligger det på cirka 200, och det betyder 200 milligram per liter syreförbrukande substanser. Och det skulle vara allt väl om vi som sagt skulle kunna hålla oss inom de här värdena. Men att nu har vi företag då som ligger långt över det här. Och vi har då i tekniska diskuterade ärende och då kom vi fram till att som i avtalet framkommer de högsta värdena på 500 som överskrids idag, så har vi då gett en övergångstid till oktober månad för att åtgärda det. Men det allmänna taxan som ändå ska betalas så ska också fastställas så enligt detta avtal. Och där har vi då ett förslag också som har gått från styrelsen här till fullmäktige. Och det innefattar då några punkter. Att företagen ges respit fram till sista oktober 2004 för att vidtaga av åtgärder så att avloppsavtalets stipulerade gränsvärden ej överskrids. Och det gäller då det BDO 500-värdena. Men så kommer vi då in på själva avloppsvattnet. Där står det också faktor som anger reningens kostnadsandel av avloppsvattnets totala kostnad fastställs till 0,3. Alltså en koefficient på 0,3, en 30% förhöjning. Det är också en punkt i avtalet. Och som sista i beslutet. Så de nya bruksavgifterna baseras på avloppsvattnets kvalitet träder i kraft efter beslut i fullmäktige. Då har vi inom SFP-gruppen diskuterat det här och ansett att ett tillägg till detta borde komma in för att göra en smidighet i detta avtal. Och då kommer då en mening till efter beslut i fullmäktige. Kommer tekniska nämnden kan dock bevilja företag för lång tidsfrist för de nya bruksavgifterna träder i kraft. Förrän de nya bruksavgifterna träder i kraft. Detta som tillägg då i beslutet. Om man nämner någonting om övriga problem som kan finnas här så har då en del av företagen i detta skede ansökt om byggnadstillstånd för att bygga och förbättra sin rening. Och det kräver faktiskt, vi kan inte bevilja övergångstider i all evighet. Det här är ju en kostnad som någon ska betala. Vi har då räknat med att det handlar om på årsbasis cirka 40 000 euro. Som på ett eller annat vis ska in. Men att som vi alla avtal och alla nya bestämmelser så brukar man ju alltid ha en övergångstid. Och visar det så då att det kommer in anhållan så har vi då rätt enligt om vi beslutar sålunda idag att vi kan bevilja då förlängd anstånd åt på basen av godtagbara ansökningar. Ja, tack. Kan jag få er skriftligt för det? Ja. Sember. Nej, no sember. Ge det åt sekreteraren så får hon skriva. Julfors. Sundqvist. Eklöv. Herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Nu skulle jag vilja höra vad ni pratar om för tidsfrist. Alltså, sätter ni någon deadline? Är det bara en tidsfrist så där in blanco nu?
eller borde man ta med i fullmäktiges beslut? Vad har ni tänkt? Vad är det där rimliga? Jag hade inte alls tänkt uttala, vi hade inte tänkt uttala oss i den här frågan. Men det här kommer så här lite överraskande, och nu frågar jag mig att blir det här ett beslut nu som sen som blir tandlöst? Att det där, nu tror jag att tekniska nämnden har för avsikt att övervaka det här och se till det, men på något sätt så skulle jag vilja ha någon tidpunkt, men kanske någon kan svara här nu. Finne. Till exempel, jag vill ta det på varför det har kommit att andra gånger. Men som sagt, det här handlar inte om någon år över den, utan en månad. Var diskussionen slut? Ja, Eklöf. I ett sånt här läge när det kommer ett sånt här förslag, det här är ganska principiellt viktigt hur vi behandlar det här ärendet, så skulle jag tycka att man skulle skicka det tillbaka till kommunstyrelsen som kommer med ett berett förslag, och det är mitt förslag. Förstod jag det rätt att SDP-gruppen så föreslår att ärendet remitteras till styrelsen för ny beredning? Bästa fullmäktigeledamöter, jag tror att det här ärendet behöver avgöras nu och att vi inte kan skicka det på remiss, för att det här har legat länge i luften åratal, att vi borde komma upp till den här nivån, och meningen är inte att göra det tandlöst, utan vad jag förstod så är det, de ska göra en förrening, det företag som har det här, och att tillverka det här små reningsverken. Det är frågan om tekniken är klar ännu, hur man ska göra det här, så vi gör beslut och kanske det finns inte ens folk riktigt ännu som förstår hur man ska bygga det här reningsfiltren och så vidare som man borde göra. Medan i SFP-gruppen var vi nog övertygade om att det här är någonting som måste fås till stånd, men vi måste visa en viss smidighet mot företagen och inte på något sätt visa oss brutala i vårt beslut. Och PG Finne var redan inne på att det är frågan om månader. Det är nog vår mening det. Tack. Andersen Wilhelms. Herr ordförande, bästa fullmäktige, en språklig fråga här när det gäller den här tilläggstexten. Borde det egentligen inte stå tekniska nämnden kan dock bevilja företag förlängd tidsfrist innan de nya bruksavgifterna tillämpas? För det står ju här att de träder i kraft efter beslut i fullmäktige. En fråga. Vad säger Finne om den nya formuleringen? Språkligt bättre formulering. Ja, Eklöf. Som med den här språkliga förändringen som Gunn Wilhelms kom med, så blir det ett riktigare beslut. Och om det blir det här den här texten, så tar jag tillbaka mitt förslag. Det betyder att man får till stånd det här innan man tar i bruk. Ska vi ta och repetera det här? Det här tekniska nämnden kan dock bevilja företag förlängd tidsfrist innan de nya
bruksavgifterna tillämpas. Det var, kan det här förslagställaren det här omfatta det här också, att det som är språklig, vad ska jag säga, noggrannare formulering? Det är väl ingenting att säga om det. Är diskussionen slut? Diskussionen är slut. Under diskussionens gång har en av fullmäktige Finne och av flera andra understött, bland annat Julfors och Sundqvist, understött tillägg till det här fullmäktiges beslut framlagts och av då rättat av det här språket av Gunn Andersen Wilhelms och framlagts, och det här kan vi då enhälligt godkänna det här tillägget efter det här, den här diskussionen. Kan vi enhälligt godkänna det här tillägget efter den här diskussionen? Vi godkänner det. Ärendet är slutbehandlat. Paragraf 14. Försäljning av kommunens andel av lägenheten Solkulla, register nummer 11, 254. Diskussion. Kas. Diskussionen slut. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att kommunfullmäktige enligt beslutet i enlighet med kommunstyrelsens lagärende slutbehandlat. Paragraf 15. Byte av mark Kyrkoby i Kyrkoby Överfors. Diskussion. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att kommunfullmäktige enligt beslutet i enlighet med kommunstyrelsens lagärende slutbehandlat. Paragraf 16. Inköp av mark i Kyrkoby Västerholm. Diskussion, Andersen. Ja, herr ordförande, bästa fullmäktige ledamöter. Det här är en sak som jag påpekar föregenande. Vi har två olika enheter. Vi köper i hektar och vi har priser i kvadratmeter. Jag skulle vilja att det ska vara samma pris, eller samma enhet på båda ställen. ESK borde vara 10 000 euro per hektar istället, så ska vara det. Och så en annan sak, och så vill jag ha slutsumma vad hela kalaset var att kost på det här beslutet. Så har vi enklat det. Tack. Enligt TOS räknebok så blir det 34 000 euro slutsumma. Cirka. Står det eftersom det är cirka. Europa slut. Och 10 000 förstås euro per hektar följaktligen. Är diskussionen nu slut? Diskussionen är slut och jag konstaterar då att kommunfullmäktige enligt beslutat enlighet med styrelsens förslag är det slutbehandlat. Paragraf 17 anhåller om tilläggsanslag för basutredning för uppvärmning med fast bränsle, tekniska nämnden. Diskussion och Finne, varsågod. Ordförande, fullmäktige. Jag har ju varit under en längre tid, så har ju diskuterats att vi ytterligare borde öka fastbränsleanvändningen i kommunen. Vi har ju redan en par, tre anläggningar som fungerar till belåtenhet, både Susik och Bäckby och sen Esby och där i Överessi. Och då har man ju då verkligen sett att det här kan också ackumulera pengar till kommunen och minska på uppvärmningskostnaderna. Vi har då vid ett flertal träffar inom arbetsgruppen diskuterat hur pass omfattande vi borde gå in i den här utredningen och kalkylerna över de områden som då verkligen kunde vara intressanta ur den här synvinkeln och som ju framkommer i tilläggsmaterialet till föredragningslistan, så finns ju då en offert som lämnar av Planora och på 10 000 euro, och det här då skulle omfatta fyra ganska stora områden och gäller då
Lillby, Ytteresse, Etsivö-område och hela där Bennes centraområde. Man bör nog gå lite djupare in i den här frågan för att verkligen se om det finns ekonomiska förutsättningar att göra en verklig satsning på fast bränsle inom speciellt de här fyra nämnda områdena. Och samtidigt bör vi också från kommunen småningom ta ställning till vilken energipolitisk politik vi ska liksom på sikt för att en omläggning till fastbränsle i större centra så går ju inte så att säga på en gång. Det finns ju befintliga system som också har ett bruksvärde. Men samtidigt bör man ha som målsättning att skapa någonting nytt. Och tar man inget beslut så på sikt så lunkar det så att säga iväg i samma banor. Därför har vi då haft kontakt med denna planeringsbyrå och verkligen då få ett basmaterial som vi då kan använda till framtida beslut hur vi ska gå till väga. Och som sagt, jag hoppas att fullmäktige då beviljar detta anslag. Lite svagt kan man ju säga att inte vi har tagit med det här redan i årets budget, men tankarna var då kanske att vi med egna resurser skulle göra denna utredning, men det visar sig då att vi har inte kapacitet och kunskap att klara det här med egna krafter, så för det behöver vi utomstående konsulter som gör det här. Så vi anhåller då som sagt om denna 10 000. Tack. Sandberg. Herr ordförande, bästa fullmäktige, jag tycker att det här utredningsförslaget så är ett bra initiativ och vi behöver säkert ta det här. Men samtidigt så skulle jag kanske vara lite så där försiktig att vi ska omfamna hela världen. Att jag tror att det är bra att man gör en kartläggning, men om man det här försöker ta för stora områden för det här uppvärmningen på samma gång, så tror jag att man lätt kan få en fel bild av det här bränslets verkliga lönsamhet. Så jag tror att säkert tekniska nämnden har tänkt på det här och är säkert bra att göra en förnuftig avgränsning av det här utredningen på förhand för att man gör kontrakt med de här konsulterna så att inte det här rinner ut i sanden. För jag tycker att det ska vara faktiskt viktigt att vi skulle få flera eldstäder med inhemsk bränsle igång i kommunen rent ur kommunal ekonomisk synvinkel, men också ur det här, kan vi säga, det här lokala ekonomins synvinkel, så skulle vara bra att pengarna skulle cirkulera så mycket som möjligt i den här närregionen, för att vi har ju råvaror som det här känt för det här projektet. Jag är positiv men ändå lite försiktig i det här omfattningen. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att kommunfullmäktige enhälligt beslutat enligt med styrelsens förslag ämnets utredning. Paragraf 18, anhållan om befrielse för förtroendeuppdrag, Maria Smeds samt nyval. Och här så är det då frågan om att det här fullmäktige ska först bevilja Maria Smeds befrielse från sitt förtroendeuppdrag som ledamot i kommunfullmäktige Pedersöre. Och det kan vi väl göra först, och det befrias från sitt förtroendeuppdrag som ledamot i kommunfullmäktige. Och i hennes ställe träder då Rita Sandbacka in som det här ordinarie ledamot. Sen kan vi också befria henne från fullmäktiges andra vice ordförande skap, medlem i kulturnämnden, representant i samkommunstämma för Svenska Österbottens förbund för utbildning och kultur.
representant i samkommunstämman för Kronoby folkhögskola och ersättare i Vasa sjukvårdsdistrikts fullmäktige. Dessa kan vi då samtidigt också befria Maria Smeds från. Torde väl göra på detta vis att hon har flyttat från orten, så vi kan väl inte göra något annat än befria. Fast det tar emot något lite förstås. Det är en annan sak. Sen så är det då frågan om nyval. Och då är det som jag sa, så träder då första ersättaren för SFP, Rita Sandbacka, in som ordinarie ledamot i fullmäktige. Sen så är det då frågan om att välja andra vice ordförande i fullmäktige. Tuula Djurfors, varsågod. Jag vill fråga att de andra vice ordförande i fullmäktige väljas Lars Fossin. Diskussion, finns det andra förslag? Om inte så väljas Lars Fossin till andra vice ordförande för fullmäktige. Sen var det frågan om kulturnämnden. Djurfors. Ordförande, till ordinarie ledamot i kulturnämnden föreslår vi Helene Holmström och då fortsätter som ersättare Sune Wester. Diskussion. Diskussionen är slut. Jag konstaterar då att Helene Holmström har valts in som ordinarie ledamot och Sune West fortsätter som ersättare i kulturnämnden. Så var det den intressanta samkommunen, som man också kan kalla till Söfuk, men som kallar sig Svenska Österbottens förbund för utbildning och kultur, och representant i samkommuns stämman, var det visst. Ja, Ylfors. Diskussion. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att Görel Borgmästars har valts till vår representant i samkommunstämman för Svenska Österbottens förbund för utbildning och kultur. Sen var det samkommunstämman för Kronoby folkhögskola. Julfors. Diskussion. Diskussionen är slut. Jag konstaterar att Görel Borgmästars har valts till kommunens representant i samkommunstämman för Kronoby folkhögskola. Sen var det frågan om Vasa sjukvårdsdistrikt och ersättare i Vasa sjukvårdsdistrikt samkommun fullmäktige. Julfors. Diskussion. Diskussionen är slut och jag konstaterar att kommunfullmäktige har valt Tarja Hell till ersättare i samkommunfullmäktige för Vasa sjukvårdsdistrikt. Ärendet slutbehandlas. Paragraf 19, svar på motion om vattenkvaliteten i Purmuå. Diskussion. Olin. Herr ordförande, bästa fullmäktige. När lite upplever jag ge att motionärerna kanske inte har fått svar på det som man motionerar om. För avsikten var ju att det skulle undersökas möjligheten att vidta åtgärder för att förbättra vattenkvaliteten i Purmuå och miljön i Ådalen, och att kommunen kunde sammankalla till ett intressemöte eller vara initiativtagare till bildande av en organisation som skulle vara huvudman för intressebevakningen av skötsel av Purmuås miljö. I svaren så hänvisas ju till EU-projektet God miljö för Lars Möjasjön. Förvisso och dess tillrinningsår, men man kan väl nog säga att god miljö för Lars Möjasjön är rent exakt synonymt med god miljö för Purmuå. Så jag hoppas jag att miljövårdsnämnden i sitt normala arbete tar Purmuå speciellt ad notam och har det här problemet som finns där i beaktande. Vi vet att det kommer väl sannolikt att vara av en rensning i
Pormås översta lopp, och man kan befara att det här kommer att vara, bland annat detta kommer att vara katastrofalt för livsmiljön i Åge nedströms. Så jag uppmanar miljövårdsnämnden att noggrant hålla koll på Pormås miljö och kvalitet. Förrän jag det här klubbar av det här ärendet, så håller också ordförande, kommunfullmäktiges ordförande med Tommy Olin till alla delar. Och då är diskussionen slut. Diskussionen är slut. Konstaterar då att kommunfullmäktige enligt beslutet enligt med kommunstyrelsens lag ärendet slutbehandlat. Så var det en motion. Bettil. Herr ordförande, bästa fullmäktigeledamöter. Som ni alla känner till, så Kolby centrum håller på att få rätt så bra trafikarrangemang. Men det som det här har varit en besvikelse i Kolby det här sista halvåret, att bron blev färdigbyggd men aldrig öppnad. Därför så har de som verkligen blir röda av det blivit upprörda. Och så jag skriver en motion som vi tänker lämna in åt fullmäktige. Det står så här: vi undertecknade fullmäktigeledamöter har med besvikelse konstaterat att Åbron vid Herrfors inte öppnas för trafik för i sommaren 2004. Detta med för stora olägenheter för trafiken som nu dels går via riksvägen och dels via torp. Vi föreslår att kommunstyrelsen tar kontakt med Vägverket för att påskynda färdigställandet av bron helst för i medförs tider. Bedösare den 15.3.2004. Motionen remitteras till kommunstyrelsen. Därmed så är vårt sammanträde slut, och förrän vi slutar så vill jag meddela att nästa fullmäktige sammanträde så är den 26.4. Den 26.4. Anteckna dig i kalendrarna. Och jag tackar fullmäktige för ett intressant och aktivitetsfullt fullmäktige möte igen. Fullmäktige möte är slut.